Tja och välkomna. Idag så ska vi dra och köra lite freeride och jag ska börja med att gå igenom några saker man måste ha när man ska köra freeride. Det första är skiffel. Utan skiffel kan man inte bygga hopp, utan hopp så har man kul. Och nummer två då, det är bensin. Utan bensin så går ju tågarna. Om man inte har några hojar så har man inte kul. Och så måste man ju ha hoj. Om man inte har hoj så kan man inte köra freeride. Om man inte kan köra freeride så har man inte kul. Ja, jag är nästan klara och ska snart åka. Jag väntar bara på Love och Niklas som ska komma. Det verkar som att det kommer bli en jävligt fin dag idag i alla fall. Ja, nu har vi shapeat uppfarten här. Jag hoppas redan, men nu har vi byggt om den så vi ska ha Niklas testa först då. Han också. Oh shit, vad ledigt det är. Oj. Alltså det är inte oängligt. Herregud. Vänta, jag räcker här. Men hur fan ska du... Ja, det går inte loss alltså. Finns ingen bakväg. Hä? Dit kan du inte åka och bak kan du inte åka. Ja, vi får typ köra. Den här i torra. Nej. För nej. Det är den här. Nej, den här. Den är ju frösen. Att den sitter fast. Varje. Till och lyften. 1, 2, 3. Min fot försvinner. 1, 2, 3. Nu då! Ja men dra ett ladd dit. Okej. Ja. Och sen så släpper du inte gasen. Ladda just va. Gas va! Putta framåt samtidigt som gasa. Ja, jag, du kommer ju framåt. Vicka framåt typ. Vicka framåt såhär. Kan inte någon bara hjälpa mig att lyfta upp den hit? Ja, nu ska du bara komma förbi där också. Nu måste vi komma ut här också. Ja, jag kör. Dra upp typ på sidan där. Ja, höger sida på den på vänster sida mycket inte. Här har du. Ja, över ner där. Skiffel. What the fuck, man? Pratar du med mig, eller? Ja, kung. Yeah, where the fuck is Rudy? Han ligger i skogen här borta. Ja.
Ja, här har vi dubbel in där och så har vi åt andra hållet också. Och så byggde vi ihop sektionen som ni ser inte runt bra. Nu jävlar kolla. Nu får vi se när han dubblar. Det gjorde vi också då med en filmar. Vet du. Kung. Jag har tillbaka till loben nu. Ja. Jag har fan inga glasögon. Vet du hur jävla kallt det var i ansiktet när jag var uppe eller? Skiffel.